Tar du det här så, tar du, okej. Jag tar lite längre bort då. Och det landar någon här. Johan, Johan! Nej, men alltså han kom ju fram och slog på mig. Jag springer och tar den här. Om jag hinner, innan han tar ett vapen. Nej, längre upp, här! Ja. Jag tar allting han hade. Eller jag droppar... Nej, jag kan shredda backpacks igen. Ja, det är nice. Oj! Det var någon här. Det var en... Shit, han slog, stod och slog på mig. Det är en till där ute, är det? Ja. Jag sköt honom i benen. Johan. Ja, jag står här vid dörröppningen. Ja, bra. Det är en. Jag sköt den andra i benen, gjorde jag. Vart är Johan? Här uppe har du en AR. Ja, du har AK. Du behöver inte det här. Ja, jag tog upp det, gjorde jag. Vi äger dem, Johan. Vänta, Johan. Jag tar en hjälm. Jag ska se om jag kan... Här. Alltså, sluta skjut, Johan. Spara skott, spara skott. Jag har gått bakåt här också. Men vad fan gjorde jag så gömd i? Hide man, hide. Så länge vi safe zone i alla fall. Det är bra, det är bra. Det kommer ju en nedanför bergen med polisbilen, så han måste jag hålla koll på. Han dödade mig, han dödade mig. Hej, Johan. Johan. Han har 75 HP kvar. Bah! Jag träffar han en gång tydligen bara. Eller nåt. Spring mot honom och skjut. Spring som fan och så bara... Och så skriker du micken. Streamar du eller? Vill du streama? Se om jag kan baita här. Och en allierad champion, tydligen. Jag såg inte den nordöst i riktningen. Du, jag träffar han, som är nordöst. Här är den jävla, här är den jävla. Jag tog upp den. Jag tog honom! Jag har fått fuck, det är två stycken. Göm dig, jag tar dem. Bra, jag spring, jag blöder. Är du inne i mitt hus nu, eller? Nej. Det är fan en jävla inne, alltså. Vilket hus är du i? Det andra. Nej, röda eller? Oh! Ja men vafan! Jag frågade ju om du var i det röda. Ja, du var i mitt hus. Det var därför jag frågade. Ja. Ja, jag trodde du inte ens var inne, ja. I den är det mycket grejer. Ja. Va? Vad sorry. Anna. Friendly. Men vad fan? Why? Men skämtar du eller? Are you fucking serious? Yes, I'm fucking serious. Hej, hej Martin. Hej Martin. Hej Martin. Martin. Åh, är det alltså, det är sjukt. Är du här inne eller? Nej, jag är inte med dig. Då är den jävla här. Det tror jag. Han dödade honom och han har en polare också. Han är död också. Tre stycken här.
för fan. Hello? Guy behind the tree. Vänner vi bara vara lite... Jag fick honom. Shit, jag ser honom. Träffa honom, träffa honom. Han träffar mig. Ja, du fick han. Du skjuter någon. Va? Nej, det är zombie, det är inte zombie. Jag kan inte röra mig. Ja, fick honom inte. Jag blöder, jag blöder. Nej, jag dog. Han är på högersidan, bakom stenen. Jag får inte vara här. Jag är nej! Ja, där är du Johan. Det är den som sitter fast, Johan. Det är hitta en fallskärm, tänkte jag säga, men det var en... Body West. Fan, på den vägen. Jag är i staden, jag tror. Jag är också i staden, på D6. Åh, sjuk jag är på. Jag kommer dö nu. Varför då? Jag tror jag är den. Jag kommer komma zombies. Jag hör hur de skjuter som fan här. Jag ska se mig. Yeah, jag var skilled by the environment. Va? Oj, oj, oj. Jävlar, vilken point. Jag tror att du träffar han. Jag dog. Dog du i huset här eller? Ja. Jävlar, jag dödade en till. Jag vill jaga ut med har ju bussar. Mm. Det är han Sian som tog var. John Cena dödade mig. Jag tog honom sen. Bra. Ta mina AR där uppe. Längst. De är tre stycken. Oh, nej, fan jag dog. Jag var nog sänkte in sig på oss. Träffa en jävla sänk. Jävla rolig match då. Nej. Nej men fan! Ja, jag skulle gjort det tidigare.